egentligen fossila bränsle? Detta är en film om fossila bränslen. Bränsle är ett ämne som innehåller mycket energi. Och om du eldar upp bränslet så frigörs energin. Och den energin kan du använda till att till exempel köra en bil med. Eller värma upp ett hus med. Det finns många olika sorters bränsle. Men jag ska prata i den här filmen bara om fossila bränsle. Och det finns tre olika sorters fossila bränsle. Den första jag ska berätta om är olja. Olja, ja, och då menar jag inte sån olja som man har när man lagar mat. Utan olja som bilen behöver. Det kommer från under marken. Man måste borra hål ner i marken och ta upp oljan som finns i fickor under marken eller under havet som du ser på den här bilden. Den oljan som vi tar upp under marken, den kan man använda till att göra motorolja eller till exempel bensin. Och det behövs ju mycket bensin med tanke på hur många bilar det finns på vårt jordklot. Så det var den första av de tre fossila bränslena, nämligen olja. Nästa fossila bränsle som jag ska berätta om är gas. Så här kommer lite om gas. Gas tar man också upp från fickor under marken, precis som olja. Man får borra hål och sen så får man pumpa upp gasen. Gas innehåller också jättemycket energi, precis som olja. Så det är många som använder gas till att till exempel värma upp sina hus. Ja, eller ha som drivmedel till sin bil. Vet du om att min Sofie, hon har en gasspis i sin lägenhet. Och det är gas som man tänder och som brinner och som gör att man kan värma mat till exempel. Gas, det får man frakta i såna här jätteslånga och tjocka rör. Från där man har pumpat upp den till dit man vill att gasen ska komma. Det finns många mil med såna här rör på vår planet. Det heter pipelines. Så, nu har du fått veta vad den andra fossila bränslet är, alltså gas. Kol är det tredje av de fossila bränslen som jag ska berätta om. Och kol, det får man också från under marken. Men kol är till skillnad från olja och gas, så är kol fast. För olja är ju rinnande och gas är ju gas. Det ska vi prata mer om sen. Men kol är alltså ett fast ämne. Titta här. Så här ser kol ut. Och om man bränner kol, och det är det många som gör, så frigörs energi. Och den energin kan man använda till att värma hus eller få elektricitet, till exempel. Förr så fick människor för hand hacka kol i gruvor, och det var ett jättefarligt arbete. Idag är det mest maskiner, det är också människor i en del länder, men mest maskiner som hackar kol. Ja.
Då vet du lite om den tredje fossila bränslet, kol. Jaha, nu kanske du undrar, vad ska jag veta det för? Varför ska jag veta om fossila bränsle? Jo, det finns två problem med fossila bränsle. För det första, det kommer att ta slut. Det finns inte olja och gas och kol så att det räcker 100-200 år till. Det är nummer ett. Nummer två. När man bränner fossila bränsle så släpper det ut gaser i vår luft. Och det är inget bra.